Hej och välkomna till Indres TV. Idag är jag stora nöjet att sitta här med vd för Sleepcycle, Erik Givmark. Välkommen hit. Erik. Tack, tack. Ni har idag publicerat er Q3-rapport som vi såklart ska mm. prata om. Men jag tänker att vi kan börja lite i det breda perspektivet. Då. Även om Namnet Sleepcycle i sig kanske är ganska självförklarande men mm. vad, vilka är Sleepcycle? Mm. Vi är världsledande inom sömteknik. Vi finns i 150 länder på 13 språk. Och allt som krävs är en smartphone eller en smartwatch så kan du använda vår produkt. Vi har en extremt skalbar produkt givet att vi finns på de flesta plattformar. Och våra användare uppskattar våra smarta funktioner som hjälper dem att få reda på vad som händer när de sover. De kan se data kring sin sömn. Men vi har också patenterade saker som ett smart alarm som gör att du vaknar och känner dig piggare. Mm. Du har snart varit vd i ett år på slipsäcken. Hur har det året varit? Ja, men, när jag kom in så, så slogs jag av att det är ett väldigt fint bolag i grund och botten. har en, en fin affär. Um, så att, uh, mycket handlade då egentligen om att uh, få ett, uh, ett tydligare fokus framöver. Så uh, i, uh, i början på, på året så lanserade vi vår nya strategi där vi egentligen sa att vi ska fokusera mer på vår core-produkt Och så har vi därefter organiserat oss på bästa sätt för att kunna göra det. Mm. Så vi har tagit till, inte bara vårt fokus vad vi gör. Vi har också tagit till teamet. Vi har konsoliderat teamet kring ett kontor i Göteborg. Och vi har också tagit kontroll över olika delar av verksamheten på ett, på ett tydligare sätt. Jag är lite nyfiken på konkurrenssituationen. Som du nämnde här, det är bara att ha en smartwatch, eller, även för er app men det finns ju konkurrenter ute på marknaden. Vad skulle du säga är er konkurrensfördel gentemot dem? Men jag tror att Många av våra konkurrenter de använder eh, SDK, som man kallar det. Alltså teknik som är generellt tillgänglig. Från, kan vara från Apple och Google. Mm. Eh, och sen så, Egentligen så, så bygger man en app och sen så, så marknadsför man den. Eh, och, och Man köper väldigt mycket eh, trafik. Eh, vi jag säga, gör lite tvärtom. Så vår energi och, och det vårt team jobbar mest med är faktiskt att utveckla datan och, och den produkten eh, som vi har. Vi har ju funnits i marknaden i, i 15 år, vilket gör att vi har 3 miljarder nätter som vi kan använda och träna våra maskininlärningsalgoritmer, eller AI eh, om man så vill, eh, vilket gör att vi, vi kan ha en ledande produkt. När jag tittar på exempel våra installs rate, så när man laddar ner appen, så har vi ungefär 80 av vår trafik kommer från organiskt, det vill säga folk som tipsar varandra eller ja, word of mouth, helt enkelt. Mm. Och vi har ungefär 15 000-20 000 nedladdningar varje dag. Så, så Det är ganska stor skillnad. Och, och Det ser vi också när man kikar på användandet. av appen, Att Vi har på riktigt product-market-fit. Det vill säga att det är kunder som använder vår produkt som, som löser ett verkligt problem. Um, vilket vi ser att Vilket våra dagliga, aktiva användare Det är ett sånt nyckelmetrick som vi mm. kikar på internt. Mm, den ligger väldigt, väldigt mycket högre än, än våra konkurrenter. Jag förstår. Intressant. Mm. Uh, ni publicerade idag en väldigt stark uh, en rapport här för det tredje kvartalet 2024. Ja. men Hur skulle du vilja sammanfatta Q3? Jag tycker det var ett, ett kvartal där vi visade att vi kunde växa användare. Vi, det, var, det var länge sedan vi växte så många paying subscribers mm. som vi gjorde. Mm. Så kvartal, liksom Quarter over quarter så, så växte vi med 17 000 subscribers. Det är alltså betalande användare. Mm. Eh, om vi jämför year over year så växer vi med 28 000. Eh, samtidigt som vi också lyckas ha en, en väldigt bra ebit-marginal. Eh, vi har, landat kring 20,6 miljoner, vilket är högre än, än föregående år. Eh, så jag tycker totalt sett så, så var det ett, ett, ett väldigt starkt eh, kvartal på, på de nyckeltal som vi tittar på. Mm. Är det något särskilt bakom det, eller är det egentligen bara ett bevis på ett bra arbete? som, som belönar sig här i kvartalet? Ja, men vi, vi har sagt hela tiden att under, under andra halvan av året då vill vi börja se effekt av strategin. Mm. Och, eh, en del av strategin har ju varit att jobba med prisoptimering eh, lokaliserade priser för olika marknader. och så vidare. Så vidare. Det har vi varit framgångsrika med. Mm. under kvartalet. Eh, en annan del har varit eh, att jobba med partners. Så vi har intensifierat vårt eh, arbete med partners eh, under kvartalet och vi ser mm. att, eh, att det ger effekt. Eh, så, så jag skulle säga att vi, vi gör egentligen det som vi, vi säger att vi skulle göra, och, och vi, vi börjar se effekten av det. Mm. Eh, ett samarbete som ni annonserade under kvartalet var med My Fitness Pal. Eh, var, hur, eller om du skulle kunna utveckla det, lite, hur är det gynnsamt för, för er i slutändan? Alltså MyFitnessPal Fitness Pal är ju ett segment som handlar om, om hälsa och, och, och välmående. Och de är ledande inom sitt segment. Och en en tidig insikt som vi hade när vi sa strategin var att vi sömn påverkar så många delar av ditt liv. Vill du bli bättre på ditt, på ditt jobb, eller vill du få maximalt... Eh, eh, outcome av din träning, eh, eller om du har andra mål som du vill nå. Mm. Eh, Gå ner i vikt, till exempelvis. Då är sömnen en, en key component. Och, och jag, jag tror att eh, det är kanske inte alla som, som, som vet det även om eh, vi, vi märker att medvetenheten generellt börjar öka nu. Mm. Så MyFitnessPal är ju ett sätt för oss att nå ett segment som vi vet... och vet att För att de ska nå sina mål i MyFitnessPals produkt så är sömn en viktig komponent. och Därför så, så väljer de att partner med oss, då, som är en auktoritet inom, inom sömn. Mm. Förväntningen är att vi kan nå kunder som vi kanske annars inte hade nått till en väldigt fördelaktig kundanskaffningskostnad. Vi har egentligen en, en setup som gör att MyFitnessPal får betalt när vi får en premium subscription, mm. och så delar vi på, på intäkten. Då. Så det ska bli väldigt spännande att se hur det går. Och det är också mycket tack vare att vi är så ledande inom, inom det vi gör. –att, att Vi kan attrahera partner som I Fitnesspad, som är 5–10 gånger större. än vad vi är. Jag förstår det. Och om vi kikar framåt, då. Vad, vad känner du enligt dig, vad är, kommer det bli viktigast? här framåt vi vill fortsätta jobba aktivt med prisoptimering. Eh, vi kommer testa att höja priset i några marknader. se vad som händer. Nu har vi testat att kampanja. Vi ser en positiv effekt att vi kan omvända free-användare. Vi har ju en, en användarbas idag som som inte betalar för produkten. Mm. Så Vi har testat nu under kvartalet att se kan vi få dem att konvertera till, till ett till rätt pris. och Givet att vi har en så skalbar digital produkt och att de redan använder produkten idag så är liksom gross margin är ju väldigt fördelaktig. så Bara vi får eh, en, en intäkt från dem så, så, så trillar det ner på, på bottom line. Det kommer Vi fortsätta göra, vi kommer att jobba med pris och vi kommer gå vidare mot att hitta flera eh, attraktiva partners som vi kan jobba med. Jag förstår. Tack så mycket för att du tog din tid. Tack så idag.